Lektion 1. Den perfekta matlistan. Jag är så upphetsad över vår matlagningshelg. Jag också. Detta kommer att bli en härlig upplevelse. Och massor av vatten också. Hydrering är viktigt. Jag kommer att lägga till det på min lista. Har du några specifika recept i åtanke? Ja, jag funderade på att göra en läcker grönsaksrör. Det låter underbart. Vilka grönsaker kommer du att inkludera? Jag planerar att använda paprika, broccoli och snäppärtor. Utmärkta val. De kommer att lägga till livfulla färger till skålen. Vad sägs om dig? Vad ska du laga mat? Jag funderar på en uppfriskande sallad till den. Det kommer att komplettera steken perfekt. Jag måste ta lite sallad, tomater och gurkor då. Bra idé. Dessa ingredienser gör det skarpt och smakfullt. Jag kommer också att leta efter något krispigt. Som nötter eller frön. Ett underbart tillägg. De kommer att lägga till textur och näring. På tal om näring, ska vi kolla efter färska örter. Ja, färsk basilika eller koriander kan höja båda rätterna. Jag kommer att skriva ner det. Färska ingredienser gör alltid skillnad. Verkligen. Att laga mat med färska råvaror är verkligen roligt. Och det tar fram de bästa smakerna i våra måltider. Låt oss inte glömma att leta efter några kryddor för att förbättra våra recept. Absolut. Lite krydda räcker långt. Här är ett roligt matlagningsäventyr framöver. Lektion 2. Planera den perfekta resan. Jag hörde att du behöver hjälp med dina reseplaner. Jag planerar en resa till London nästa månad. Det låter spännande. Har du varit förut? Nej, det här blir mitt första besök. Jag vill se allt. En fantastisk ambition. Vilka är dina måste-se-attraktioner? Jag vill definitivt besöka British Museum. Underbart val. Artefakterna där är verkligen fascinerande. Jag är också sugen på att se Tower of London. Historien där är fängslande. Har du funderat på en guidad tur? Det är en bra idé. Jag vill lära mig alla intressanta historier. Och vad sägs om att prova lite lokal mat? Absolut. Jag har hört att fish and chips är ett måste. Ja, och glöm inte att prova en traditionell engelsk frukost. Jag kan inte vänta. På tal om mat, vad mer ska jag utforska? Du kanske gillar att besöka Borough Market för dess olika erbjudanden. Det låter härligt. Jag älskar att prova olika kök. Du hittar många underbara matbås där. Denna resa börjar låta mer och mer utsökt. Och har du tänkt på hur du kommer att ta dig runt i staden? Jag planerar att använda röret, självklart. Det verkar effektivt. Verkligen, tunnelbanan är bekväm för att komma till olika attraktioner.
Jag måste bekanta mig med kartan innan jag kommer. En bra idé. Det kommer att göra navigeringen enklare. Tack för tipsen. Jag känner mig redan mer förberedd. När som helst, låt oss fortsätta diskutera dina planer tills du åker. Lektion 3. Äventyr i himlen. Titta på den luftballongen som driver långsamt över klyftan. Det är vackert. Jag önskar att jag kunde uppleva det. Föreställ dig utsikten därifrån. I alla fall, det kan vara ganska skrämmande. Speciellt med tanke på att det är över en bottenlös avgrund. Exakt. Vad händer om något gick fel under flygningen? Du menar som en läcka som utvecklas i ballongen? Exakt. Det skulle säkert lägga till en nivå av spänning, eller hur? Spänning eller panik. Jag skulle känna mitt hjärta slå. Jag antar att passagerarna skulle ha en hel historia att berätta. Ja. Vi svävade över en klyfta och störtade nästan. Ganska den dramatiska berättelsen. Jag undrar hur de skulle reagera. Skulle de vara rädda eller upphetsade? Förmodligen en blandning av båda. Adrenalin kan vara ganska uppfriskande. Jag kan föreställa mig att de skrattar nervöst medan de håller fast. De skulle definitivt skapa nya vänskap i det osäkra ögonblicket. Vi överlevde den stora ballongläckan tillsammans. Det kan vara deras motto. Det skulle vara ett minnesvärt sätt att binda, säkert. Jag uppskattar spänningen i äventyret, men det kan vara för mycket för mig. Håller med. Jag föredrar mina äventyr lite mer jordade. Som att vandra eller utforska en ny stad, kanske. Ja, lite mindre riskabelt men ändå spännande. Och massor av berättelser att dela utan ballongdrama. Exakt. Här är äventyr på Terra Firma. Lektion 4. Udda övertygelser. Hörde du om Susans senaste olycka? Nej, vad hände? Hon behöver ett öre för sin sko. Ett öre för hennes sko? Det låter konstigt. Väl, hon tror att det kommer att ge henne lycka till. Intressant. Jag hade ingen aning om att hon var vidskeplig. Hon är. Det är en av hennes udda övertygelser. Jag undrar var den idén kommer ifrån. Jag tror att det härstammar från gammal folklore. Fascinerande. Har du några udda övertygelser? Inte särskilt, men jag undviker att gå under stegar. Det är en klassiker. Det är klokt att vara försiktig. Vad sägs om dig? Några vidskepelser som du följer? Jag knackar alltid på trä för att undvika otur. En bra övning. Det verkar ofarligt nog. Absolut. Plus, det ger mig sinnesfrid. Jag kan förstå det. Vidskepelser kan vara tröstande. Och de lägger ofta lite kul till livet, eller hur? Det gör de verkligen. Lite magi i våra dagliga rutiner.
Jag tror att jag kan ge Susan ett öre för lycka till. En tankeväckande gäst. Det kan lysa upp hennes dag också. Jag hoppas att det fungerar. Hon kunde använda lite tur med sitt hektiska schema. Ja, livet kan vara utmanande. Alla uppskattar lite hjälp. Det är sant. Här är Susanne som hittar sitt lyckliga öre. Och till oss alla som omfamnar de konstigheter som gör livet intressant. Lektion 5. Smarta affärsstrategier. När vi planerar vår verksamhet bör vi överväga konkurrenskraftiga priser. Jag håller helt med, men vi måste också betona mervärdet. Exakt. Att bara ha låga priser garanterar inte framgång. Rätt. Kunderna letar efter kvalitet och fördelar, inte bara ett fynd. Vilka mervärden kan vi erbjuda för att differentiera oss? Kanske kan vi inkludera gratis frakt eller personlig kundservice. Det är utmärkta idéer. Anpassning kan skapa en lojal kundbas. Dessutom kan vi tillhandahålla produktgarantier för att bygga förtroende. En garanti visar förtroende för våra erbjudanden och lugnar kunderna. Absolut. Det låter dem veta att vi står vid våra produkter. Ett annat alternativ kan vara att bunta produkter för en bättre affär. Det skulle säkert öka upplevt värde. Kunderna älskar att känna att de får mer för sina pengar. Verkligen. Vill du också överväga lojalitetsprogram? Ja, att belöna återkommande kunder kan öka engagemanget ytterligare. Det skapar en känsla av gemenskap kring vårt varumärke. Och det kan leda till muntliga hänvisningar också. Exakt. Nöjda kunder blir ofta våra bästa annonsörer. Vi måste se till att vår prisstrategi återspeglar både kvalitet och service. En solid balans kommer att positionera oss starkt på marknaden. Låt oss granska våra konkurrenter för att se hur vi kan förbättra dem. Bra idé. En konkurrensanalys hjälper oss att förfina vårt tillvägagångssätt. Här är att skapa en framgångsrik affärsstrategi tillsammans. Lektion 6. Prövningar genom tiden. Har du någonsin läst om prövningarna genom prövningar i historien? Ja, det var fascinerande om en skrämmande metoder. Det fanns flera olika typer av dessa prövningar, var det inte? Verkligen. Vissa involverade fysiska utmaningar, som att gå på heta kol. Det är intensivt. Kan du föreställa dig rädslan man måste ha känt? Jag kan knappast förstå det. Tänk om det misslyckades med rättegången. Insatserna var otroligt höga. Misslyckande innebar ofta allvarliga konsekvenser. Trodde de verkligen att dessa rättegångar skulle avslöja de oskyldiga? Många kulturer trodde att gudomligt ingripande skulle skydda de oskyldiga. Det är förvånande hur tro formade sådana farliga metoder. Ja! Det fanns också försök med vatten, som att kastas i en flod. Det kallades vattenprövning, eller hur? Antingen flöt de skyldiga till eller sanktionerade oskyldiga.
Exakt, ganska dramatiskt sätt att bestämma sitt öde. Det väcker så många frågor om rättvisa i dessa tider. Det gör det. Hur kan någon känna sig trygg under sådana system? Jag antar att det är en påminnelse om hur långt vi har kommit när det gäller rättvisa. En mycket bra poäng. Moderna system strävar efter rättvisa och bevis. Jag är tacksam för vetenskapliga metoder som ersätter dessa brutala prövningar. Precis som jag. Låt oss uppskatta vårt eget rättssystem. Definitivt. Här är framsteg och slutet på arkaiska metoder. Ja. Låt oss lära av historien, inte upprepa den. Lektion 7. Omhuldade minnen. Jag tänker ofta på den tid jag tillbringade ensam med mina föräldrar. Dessa stunder är verkligen speciella. Vad minns du mest? Jag minns att jag fick mycket uppmärksamhet när jag föddes. Jag kan föreställa mig. Det är ofta fallet med förstfödda. Ja. De tog massor och massor av bilder på mig. Har du någonsin känt dig som en kändis i ditt eget hem? Ibland, ja. Jag har alltid varit centrum för uppmärksamheten. Det låter underbart. Jag slår vad om att det fick dig känna dig väldigt älskad. Det gjorde det verkligen. Vad sägs om dig? Hur var din upplevelse? Jag var den yngsta, så mina syskon fick mest uppmärksamhet. Det måste ha varit intressant. Tävlade du ofta om deras tillgivenhet? Ibland, ja. Jag skulle hitta sätt att inkluderas i deras verksamhet. Smart. Vilka typer av saker gjorde du för att bli uppmärksammad? Jag lärde mig att berätta skämt och göra små skisser. Det låter härligt. Fungerade det för att få deras uppmärksamhet? Absolut, de älskade det och jag njöt av varje minut. Det är fantastiskt hur syskon kan skapa band genom kul. Ja, dessa minnen stannar med dig för alltid. Roligt hur vår barndom formar vem vi blir, eller hur? Verkligen, jag uppskattar de stunderna och skrattet vi delade. Här är för att påminna om våra barndomsäventyr. Lektion 8. Resedrömmar. Vart planerar du att resa härnäst? Jag funderar på att besöka Paris. Åh, ljusets stad. Det låter helt förtrollande. Det gör det, eller hur? Jag har alltid drömt om att se Eiffeltornet. Du måste! Det är ett måste se landmärke. Har du funderat på när du ska åka? Jag siktar på våren. Vädret är vanligtvis ganska underbart då. Perfekt tid. Blommorna kommer att blomstra och lägga till skönheten. Jag kan redan föreställa mig picknick framför tornet. Det låter härligt. Vad mer vill du se när du är där? Jag vill definitivt besöka Louvren. Jag kan inte missa att se Mona Lisa. Ja, det är en av de mest kända målningarna i världen.
Jag vill också vandra genom Montmartre och utforska dess charm. Det är ett så pittoreskt område. Konstnärerna och kaféerna skapar en underbar atmosfär. Och låt oss inte glömma att hänga oss åt croissanter och macarons. Absolut, du måste prova en nybakad croissant från ett lokalt bageri. Jag ska. Mat är en stor del av den parisiska upplevelsen. Planerar du att lära dig franska innan din resa? Jag hoppas kunna plocka upp några grundläggande fraser. En liten ansträngning räcker långt. Verkligen. Folk uppskattar det när du försöker deras språk. Exakt. Jag vill komma i kontakt med lokalbefolkningen medan jag njuter av kulturen. Det låter som om du har en väl avrundad plan. Jag är upphetsad. Denna resa kommer att bli oförglömlig, det är jag säker på. Här är ditt kommande äventyr i Paris. Lektion 9. Revolutionens röster. Det är otroligt att lära sig om de eldiga talen från den revolutionära eran. Verkligen. En påverkande figur var Patrick Henry från Virginia. Ja, han är känd för att ha talat mot det brittiska styrets tyranni. Hans ord resonerar även idag. Ge mig frihet eller ge mig döden. Absolut, den frasen antände passion och beslutsamhet bland kolonisterna. Föreställ dig modet som krävdes för att stå upp och kräva frihet. Det var vågat. Hans tal var en vändpunkt i amerikansk historia. Det samlade människor att kämpa för sina rättigheter och oberoende. Vad tror du inspirerade Henry att tala ut så? Jag tror att det var en djup känsla av rättvisa och en önskan om frihet. Hans övertygelse utlöste en rörelse som förvandlade en nation. Det är fascinerande hur ord kan motivera så många människor. Ja! Ett enda tal kan förändra historiens gång. Jag undrar hur hans kamrater reagerade på hans djärva uttalande. Vissa kan ha inspirerats, medan andra troligen kände sig hotade. Det är vettigt. Revolutionära idéer kommer ofta med motstånd. Absolut, men mod är viktigt för framsteg. Hans arv lär oss om kraften i en stark röst. Här är Patrick Henry och frihetens anda som han förkroppsligade. Lektion 10. Omfamna individualitet. Du vet, jag har funderat på hur unika vi alla är. Jag håller helt med. Jag är mig själv och jag är glad att jag är speciell. Det är ett underbart tankesätt. Det är viktigt att fira vår individualitet. Absolut. Alla har något som gör att de sticker ut. Jag tror att erkänna våra skillnader kan vara ganska bemyndigande. Ja, det hjälper oss att uppskatta vilka vi är och vad vi tar med till världen. Du är också speciell, du vet. Din kreativitet lyser igenom. Tack. Det betyder mycket som kommer från dig. Det är sant. Din förmåga att tänka utanför boxen inspirerar dem omkring dig. Jag uppskattar dina vänliga ord. Vad anser du vara din speciella egenskap?
Jag skulle säga min entusiasm för att lära sig nya saker. Det är verkligen speciellt. Du delar alltid intressanta fakta och idéer. Jag försöker hålla konversationerna livliga. Vad sägs om din passion för konst? Konst tillåter mig att uttrycka mina känslor och tankar kreativt. Det är ett vackert sätt att få kontakt med andra, säkert. Och vi bidrar var och en till världen på vårt eget unika sätt. Exakt, när vi omfamnar oss själva inspirerar vi andra att göra detsamma. Låt oss alltid påminna varandra om vår unikhet. Ja, här är för att fira våra speciella egenskaper varje dag. Lektion 11. Resetips. Jag kollade precis flygbolagets bagagepolicy. Och vad fick du reda på? Ja, du kan ta med en stor väska men var beredd att förvara den ordentligt. Det är bra att veta. Vad menar de med lagra det ordentligt? De vill se till att den passar säkert i de överliggande facken. Jag förstår. Det kan vara ganska kaotiskt om alla tar med stora väskor. Exakt. Föreställ dig kampen under ombordstigning. Rätt. Det skulle vara som en omgång Tetris där uppe. Jag kan föreställa mig det nu. Alla försöker skjuta in sina väskor. Och de stackars flygvärdinnorna, de måste ha sett allt. Det är sant. De är som domarna i våra bagagekamper. Kanske borde vi sikta på en mindre väska för att underlätta processen. En lysande idé. Det kommer att göra våra resor så mycket smidigare. Plus, att bära mindre bagage betyder mer utrymme för souvenirer. Exakt. Och det sparar kampen med att rulla en tung väska runt. All none. Tror du att vi behöver ta med något speciellt för flygningen? En nackkudde hjälper alltid till med komfort under längre resor. Bra förslag. Jag kan somna nästan omedelbart när jag sitter. Det är en användbar färdighet. Jag beundrar din förmåga att slumra. Tack. Kanske skulle en mysig filt vara ett bra komplement också. Definitivt. Lite komfort räcker långt i luften. Här är organiserad packning och en smidig resa. Ja, låt oss förbereda oss för att ta till himlen med stil. Lektion 12. Konsten att ansluta. Jättebra, så du är här med Mark. Ja, det är jag. Jag har letat överallt efter dig. Jag måste säga att den här festivalen är ganska stor. Vart vandrade ni två till? Vi utforskade de fantastiska skulpturerna i det hörnet. Skulpturerna är imponerande. Hittade du något särskilt intressant? Absolut. Det var en gigantisk skulptur av en fisk som fångade mitt öga. En fisk? Det låter unikt. Är den gjord av återvunnet material? Det var. Jag uppskattar hur konstnärer använder hållbarhet i sitt arbete. Det är ett underbart tillvägagångssätt. Konst kan göra så kraftfulla uttalanden om miljön. Exakt.
På tal om kraftfulla såg jag några fantastiska målningar tidigare. Verkligen. Vad handlade de om? Många avbildade scener av naturen, medan andra berättade historier om samhälle och kultur. Så inspirerande. Konst har ett sätt att förmedla känslor och upplevelser. Det gör det verkligen. Jag tror att det förbinder människor med olika bakgrunder. Och den kopplingen är det som gör denna festival speciell. Ja, jag undrar om Mark uppskattar konstverket lika mycket som vi gör. Jag tror att han gör det. Han har en stor smak för konsten. Om vi bara kunde hitta honom för att dela våra intryck. Låt oss hålla ett öga. Jag är säker på att han är här någonstans. Håller med. Kanske borde vi kolla matbodarna. Han kan prova något gott. Utmärkt idé. God mat och bra konst ger en perfekt dag. Lektion 13. Växer grönt. Jag är glad att vi bestämde oss för att besöka detta trädgårdscenter. Ja, det är underbart här. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Det är bra att veta. Hur lång tid tar det vanligtvis för växter att växa? Det varierar beroende på typ av växt, eller hur? Absolut. Vissa växter kan gro inom några dagar. Andra kan ta veckor eller till och med månader att utvecklas. Jag undrar vilka växter som växer snabbast. Jag tror att rädisor är bland de snabbaste. De kan vara klara om cirka 3 veckor. Det är imponerande. Jag kan överväga att odla dem. De lägger till en fin crunch till sallader också. Hur är det med örter? Hur lång tid tar de i allmänhet? Basilika tar vanligtvis ungefär 2 veckor att gro. Perfekt. Färska örter skulle förbättra vår matlagning fint. Verkligen. Och att lära sig tålamod är en del av trädgårdsresan. Very true. It is fascinating to watch plants transform from seeds. It surely is. Each day brings new changes and growth. I am excited just thinking about it. We should also consider planting some flowers for color. Yes. Bright flowers can really liven up the garden. I hope we can create a beautiful, thriving space together. Here's to our potential green thumbs. Lesson 14, Autumn Adventures. I remember walking barefoot from the cider mills that I passed as usual. Barefoot? That sounds delightful but a bit daring. It was. The cool grass felt refreshing against my feet. I can imagine. Did you ever step on anything sharp? A couple of times. I learned to watch where I stepped. That must have added excitement to your walks. Definitely. Each step was an adventure in itself. What did you like most about visiting the cider mills? I loved tasting the fresh apple cider right from the press.
Ah, nothing beats that first sip of sweet cider. Exactly. And the smell of freshly made donuts was irresistible. Those donuts. I could not resist devouring them. How about you? What childhood memories do you have of fall? I remember picking apples with my family. Such good times. That sounds fun. Did you have a favorite type of apple? I adored Honeycrisps. They are so sweet and crunchy. Great choice. I always liked the tartness of Granny Smith apples. Those are perfect for baking. Did you ever make apple pie? Oh, yes. We had pie making competitions in my family. That sounds hilarious. Were there any secret ingredients? My secret was adding a pinch of cinnamon for extra flavor. Solid strategy. I should try that next time. Here is to reminiscing about our autumn adventures. Lesson 15: The Power of Kindness. I recently witnessed someone perform a random act of kindness. Oh, really? That sounds lovely. What happened? A woman helped an elderly man carry his groceries to his car. I am sure it made her day. Little gestures can be so uplifting. Indeed. It reminded me how powerful kindness can be. Absolutely. Those small acts often have a bigger impact than we realize. Yes. They can turn someone's entire day around. I have experienced that myself. It is amazing how a kind word can lift your spirits. Do you remember the last time someone was kind to you? Yes. A stranger once paid for my coffee when I was feeling down. That is heartwarming. It shows that kindness knows no bounds. Precisely. It encourages us to spread positivity. I think it inspires others to pay it forward. For sure. Kindness can create a ripple effect in our communities. I want to incorporate more random acts of kindness in my daily life. That is a wonderful goal. Even small gestures can make a difference. Like leaving a cheerful note for someone or helping a neighbor. Yes. It can be as simple as offering a smile. Here is to embracing kindness and making the world a better place. Lesson 16: Exploring the Unknown. Have you noticed how many books and movies tell stories of what those forms of life might be like? Yes. It is fascinating how creative minds envision life beyond our planet. Indeed. Some portray aliens as friendly companions, while others depict them as threats. I wonder what influences these differing perspectives. Perhaps it reflects our hopes and fears about the unknown. That makes sense. We often fear what we do not understand. Exactly.
But there are also optimistic stories, like those in E.T. and Contact. Both are wonderful. They show the potential for friendship and communication. And they highlight the idea that understanding is essential. I appreciate how these stories inspire curiosity about the universe. Yes. They encourage us to explore and question what lies beyond. Have you read any recent science fiction novels that stood out? I recently enjoyed The Martian by Andy Weir. It is thrilling and humorous. I have heard of that one. The blend of science and humor is intriguing. It keeps you engaged while pondering the challenges of survival. I love stories that blend reality with imagination. Me too. They stretch the boundaries of what we consider possible. And they inspire future generations to explore further. Here's to the endless possibilities of life beyond Earth. Lesson 17, Exploring Australia. I have been thinking about our trip to Australia. Yes. I cannot wait to explore. Sydney has a beautiful harbour that is one of the largest in the world. It truly is remarkable. The view of the Sydney Opera House from the harbour is iconic. I have always dreamed of seeing it in person. You will love it. The atmosphere near the water is vibrant and lively. Speaking of beautiful places, what about Melbourne? Melbourne has many beautiful parks and gardens. I have heard the Royal Botanic Gardens are stunning. They are a perfect spot for a leisurely stroll or a delightful picnic. That sounds wonderful. I cannot wait to take photos of the lush landscapes. You will get plenty of excellent shots. The parks have amazing flower displays. I might even bring back some pictures to frame at home. That sounds like a great idea. They will remind us of our adventures. Also, have you checked out the local food scene in Melbourne? Yes. It is known for its eclectic food culture. Any favorite dishes you want to try? I want to try the famous meat pies. They sound delicious. And do not forget about the coffee. Melbourne is known for it. Coffee culture in Australia is impressive. I need to experience it fully. We should visit local cafes to truly enjoy the atmosphere. Absolutely. Here is to exploring Sydney and Melbourne together. Yes. I am eager to create lasting memories in Australia. Lesson 18, Fitness and Fun. I heard you inquiring about fitness classes. Yes. I am interested in finding a good workout routine. Well, we offer yoga and aerobics classes twice a week. That sounds fantastic. What days are the classes held? Yoga is on Tuesdays and aerobics is on Thursdays. Perfect. I could use both relaxation and invigorating workouts. Exactly.
Yoga is great for flexibility and mindfulness. And aerobics will definitely get my heart pumping. Yes. Plus, it is a fun way to meet new people. That is true. Group classes often create a strong sense of community. Have you tried yoga before? I have. It helps me manage stress and feel centered. Wonderful. I am sure you will enjoy our instructor. I look forward to it. How is the aerobics class structured? It combines energetic music with fun choreography. Sounds like a great way to break a sweat. It is. And you will burn quite a few calories in the process. I am excited to join in. Any suggestions for beginners? Just come with an open mind and ready to have fun. I can do that. I will also remember to stay hydrated. Excellent idea. Water is essential during workouts. I am curious to see how both classes complement each other. They will. Together, they create a well-rounded fitness routine. Here's to strengthening both body and mind. Yes. Let us embrace a healthier lifestyle together. Lesson 19, Weather Wonders. Did you notice how quickly the sky changes direction? Yes. It is fascinating to see the clouds move in like that. I wonder what is causing those changes. Meteorology can be quite complex. Indeed. The weatherman can warn people if there is a chance of a hurricane or tornado. That is crucial. Early warnings can save lives and property. Absolutely. It is amazing how technology has improved weather forecasting. For instance, radar systems can track storms and predict their paths. Yes. And satellite imagery shows us real-time developments in the atmosphere. Can you imagine how different things were without this technology? It must have been incredibly challenging to warn people back then. Very true. People relied on their instincts and local signs. Today, we have apps that alert us with just a tap. Technology is truly remarkable. It helps us stay informed and prepared. Speaking of preparation, what do you think we should do if a storm approaches? I believe having an emergency kit is essential. Yes. Non-perishable food, water, and batteries are a must. And we should stay updated on alerts from reliable sources. Exactly. Knowledge is power when it comes to severe weather. Here is to appreciating the wonders of weather and the science behind it. Lesson 20, Cooking Fundamentals. Today, we are going to focus on essential products and some pantry staples. That sounds fantastic. Let us start with fruits and veggies. Absolutely. Fresh produce is the foundation of a healthy meal.
What types of fruits do you suggest we have on hand? I think apples and bananas are great because they are versatile and easy to use. Those are excellent choices. What about vegetables? Carrots and bell peppers are also fantastic staples. I love bell peppers. They add color and crunch to any dish. Precisely. And carrots are perfect for snacking or adding to soups. Speaking of soups, does that remind you of any special recipes? Yes. A hearty vegetable soup can be made with those ingredients. That sounds delicious. How do we turn these fresh items into a great dish? Start by sautéing the veggies, then add broth and seasonings. Simple enough. I appreciate recipes that do not take too long. Agreed. Quick meals can still be nutritious and flavorful. What about pantry staples? What should we keep stocked? Olive oil, rice, and canned beans are essential. Those are perfect. They are easy to incorporate into many meals. Plus, they can help us whip up a meal in no time. I love efficient cooking. Should we also include herbs and spices? Absolutely. Dried herbs like oregano and basil can enhance flavors greatly. This is turning into a fantastic plan for our cooking adventure. Here's to nourishing our bodies with fresh ingredients. Lesson 21: Managing Responsibilities. Hey, have you paid your bills this month? Yes, I just finished it yesterday. That is great. I always feel relieved once that is done. Absolutely. It is satisfying to check it off the list. How do you keep track of all your expenses? I use a budgeting app. It keeps everything organized and easy to manage. That sounds convenient. I might need to try that. It is very helpful. You can set reminders for each bill too. That would definitely keep me on track. I often forget the due dates. It happens to the best of us. What method do you usually use? I usually rely on sticky notes around my desk. A classic approach. But it may not be the most effective. You are right. Sometimes I overlook the notes entirely. Have you ever tried automatic payments? Not yet. I am a bit hesitant about it. Understandable. Automatic payments require trust in the system. True. But it could simplify things, reducing the chance of late fees. Exactly. Plus, you can always review your statements regularly. That sounds like a good compromise. I might give it a shot. Just ensure you have enough funds in your account each month. Yes. That is crucial to avoid unexpected surprises. Here is to more efficient bill management.
Yes. May we both conquer our monthly responsibilities. Lesson 22, Problem-Solving Strategies. I believe it is essential to encourage students to think of solutions to their problems. Absolutely. Empowering them to brainstorm can foster creativity. Yes. I often suggest they write down their ideas, no matter how small. That is a smart approach. Writing can clarify their thoughts. But what if they make mistakes in their problem-solving process? Mistakes are a natural part of learning. They should view them as opportunities. Exactly. Each mistake can teach a valuable lesson. Sometimes, the best discoveries arise from errors, do they not? Indeed. Encouraging a positive attitude towards mistakes is crucial. I often remind students that even great inventors faced failures. Brilliant. Famous figures like Thomas Edison said, "I have not failed, I have just found 10,000 ways that won't work." That perfectly illustrates the power of perseverance. I believe students should feel safe to explore their ideas. A supportive environment allows them to take risks without fear. True. They can learn to analyze what worked and what did not. It builds their critical thinking skills. And it prepares them for real-world challenges they may face. Here is to fostering resilience and problem solving in our future leaders. Yes. Let us inspire them to embrace their journey.